rädsla för slutet som jag alltid låter bli att börja. Rädsla för resultatet som jag alltid håller avståndet. Mitt naturliga tillstånd är att hålla avstånd. Jag är överväldigande underväldigad. Jag är efteråt, redan på förhand. Just den här kvällen är vi alla riktigt mycket efteråt. Vi sitter där på krogen och vänder väggen mot ryggen och dräggen i bardisken kastar jordnötter och glåpord i vår riktning för vi pratar för mycket. Du blöder för mycket och jag ropar rostbiff hela tiden. Till höger om mig sitter den trasigaste tjej som jag någonsin har träffat. Jag vet inte vad hon går ut på, men hon har gått ut. Och hon går på nerverna. Hon går på jakt, hon går på gym, hon går på SOS, hon går på cetolid, hon går på plastikkirurgi, hon går på gatan, på plankan, på pumpen, på myten om kroppen som enda hjälpmedel, jakten på kärlek. Hon går kort sagt på varenda nit som någon någonsin har gått på. Och jag tycker så oändligt synd om henne. Hon känner säkert samma sorts medlidande för mig. Ja, en gubbe med framtiden bakom sig och med utstrålning som en våtrumstapet. Och jag vet inte vilken sorts vilsenhet som är värt hennes eller min. Att sitta fast i hamnen och se färgglada fartyg fladdra iväg i horisonten. Eller att vara ute på öppen sjö och irra runt utan ens den minsta tendens till fast land under stilettklackarna. Men hon har inte gått på grund. Nej. Bara för att vattnet har tagit slut under båten. Nej, hon har inte gått på grund. Hon har bara inte gått hem. För hon går inte hem hos folk. Själv går jag hem. Ja, jag går hem själv, herregud. Jag går hem redan i pausen. För i min ålder roar man sig avbrutet. Förr oroade man sig oavbrutet. Men nu roar man sig avbrutet. Hit, men inte längre, tänker man. Sprit, men inte mängder, tänker man. Och dränker man sina sorger i någonting alls, så är det i antirynkräm. Ja. Tant Henrik går på skönhetsinstitut för att mjukgöra det faktum att utseendet sitter mitt i ansiktet också på den som smiter från livet. Mitt i ansiktet på den som i rädsla för slutet alltid låter bli att börja.